Ja, hallå, nu är jag här igen med Leila and the Magic Ball. Minns ni detta spel som jag spelade för 5 år sedan? Nu har jag... Nej, stopp! Stopp! Stå still, bollbil. Jag har inte gjort färdigt vägen åt det än. Se. Jag har stenblock har många sprickor. Så vi ska paja den. Så här. Nu ska vi flytta på... Nej. Så, nu knuffar man ner ena stenbollen här. Och då pajar den. Så knuffar man ner den andra. Och så den tredje brädan hamnar här. Vi måste flyga fram här. Så därför vi har en bil. Så. Nu åker vi i bil. Kom igen. Aj! Det finns en stjärna där uppe som jag vill ha. Så vi får se om jag kan få tag på den. Yes, jag har den. Nu går vi. Magic elevator. Så det var hopp och så upp härifrån. Så. Oh! Men den där kan inte bryta sönder, så man måste hoppa upp igen. Upp! Ner här. Så, nu försvann den. Så är det bara gå tillbaks, hämta flaskan och klara av leveln. Upp! Nej, boll! Du får inte försvinna från mig! Och en boll. Nu får vi se det från tillsammans. Så hopp och hopp. Långt upp, men vi klarar det. Score a goal and now the basket to complete the level. Ja, här är enda lämmen där vi inte samlar på flaskor utan spela basket för att kunna... Det är lite hårt skott, men... Nej, kom igen, boll. Är du en basketboll eller inte? Där. Oj, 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 oj. Nästan. Nej, men så studsar han tillbaks istället. Oj, nu stod jag nog lite för nära. Yes! Nu ska vi ta oss ännu högre. Första kastet. Gud, så bra jag är. Som liksom bara graffiti skrivit Leila. Oj. Hopp! Nej, jag vill ju ta tag i dig. Det var det enklaste där. Vad har det? Jag kunde inte gå upp dit även om jag ville. Stairway to heaven. Let's go! Hopp! Jag missade mig för men jag orkar inte ta den. Detta är också rätt svårt på grund av hur detta svingar. Så här, så kommer man där. Nu blir det svårt att hitta den. Släppa den då. Så måste gå upp. Jag klarar det på första försöket. Disrupt this cradle.
Racket hard. Se om jag kan hoppa. Jag kommer hoppa rätt snart. Provar. Yes, jag gjorde det. Nu går det. Nu får jag upp till stjärnan. Just nu måste vi gå. Magic air ball bounce. Åh nej, jag trodde jag träffade men jag gjorde inte det. Nej, vänta, nej, jag... Det är bara den näst sista banan, den måste jag göra så här. Så, landa rätt där. Ja, nu tappar jag bollen. Ja, nu måste jag studsa över dit. Nej, jag trycker på fel. Varför gör jag det för ens? Så här gör vi på riktigt. Nej, jag vill inte hoppa högre. Yes, ta stjärnan. Så, går vi i mål. Welcome to Eastlane, nu är vi hemma här. Ja, det sprack ballongen. Men vi har ju... Det är bra. Man får inte hoppa för långt som man hinner sådär, men... Det är bara att ta sig upp dit till tornet. Yes. Så. Det är en, eller inte lika högt men ändå rätt högt. Åh nej, bollen. Nu gjorde jag ett misstag. Så, nu har jag bollen med mig. Jag spräckte den här ballongen. Kom igen. Låt oss klara detta spelet. Yes! Det var slutet av Leila and the Magic Ball. Och det är jag som har gjort skärmen är så här liten det i spelsidan. Men vi ses i nästa video. Hej då!